CRM-statistik. Här kan du följa din säljprocess. Det är motiverande för dig som säljare och säljledare att se hur det går. Här kan du se hur många leads ni har, alltså kontakter och sånt. Och ni kan se hur många återkomster ni har. Ni kan se hur många offerter som är ute. Hur många uppföljningar ni gör. Hur många avtal ni har ute. Och hur många påskrivna avtal som har blivit kunder. Och så kan ni se totalt på säljprocess totalt. På det här sättet så har ni koll på hur det går för er. Och ni kommer åt den här statistiken när man klickar på den här knappen med tre streck. Och sen klickar på CRM säljstatistik eller statistik. Då ser ni säljprocessen och kan följa hur det går. Det är smidigt så man kan se hur många procent som faktiskt blir kunder av ett visst antal offerter och ett visst antal leads. Så kan man se hur det växer på kundantalet.